Hej, jag heter Anna och det här är min videopodd om framförallt stickning men även annat handarbete som jag håller på med. Podden heter Made by Bosgård och ni är varmt välkomna hem till mig. Det här är min lilla plats på jorden som vi kallar för Bosgård helt enkelt. Ja, jag har spelat in det här avsnittet en gång innan men av förklarliga skäl så har det avsnittet inte hunnit redigeras och jag kände att jag hade liksom fortsatt min stickning och allt vad det var och jag blev inte riktigt nöjd med inspelningen så att jag kör en gång till så ser vi om det här blir bättre. Jag ska försöka att köra på rakt igenom och inte behöva redigera så mycket så jag hoppas att jag inte snubblar alldeles för mycket på orden som jag brukar göra. Det är liksom mitt signum att jag ibland snubblar lite. Men jag ska försöka att dra igenom det här så enkelt som möjligt. Var hittar man mig då? Jo, jag finns på Instagram som Bosgard och på Ravelry som Bosgard. Jag kommer snart också ha en hemsida som också kommer heta Bosgard. Så där kan man hitta mig. Då kör vi tänker jag. Vi börjar med vad jag har på mig. Och jag har ett färdigt projekt på mig. Denna såg ni nästan helt färdig förra gången. Och det är min Valkyria. En cardigan med lite sån puffärm. Det är Anna Sjösvärds mönster. Och det här är min andra som jag har stickat. Jag har stickat den i avelsås och det är nog, jag kommer inte ihåg blandningen men jag tror att det är 50 Gotland, 50 något annat. Jag kommer inte ihåg vilket det var. Jag kan skriva det här nere om jag kommer ihåg det. Färgen heter nattblå så därför är den ganska mörk. Jag ska ställa mig upp lite grann. Ganska mörk så här. Knapparna är köpta på Yll och Tyll och det är, tror jag, återvunnen bomull. De lyser mer i kameran tror jag än vad de gör i verkligheten. Men jag tyckte det blev ganska bra. Under det så har jag en vanlig klänning som jag brukar sy. Den är ju sydd i stentvättad lin är den. Så det är de som jag brukar ha. Jag är jättenöjd med den här. Kanske en aningens lite liten. Jag vet inte, de senaste tröjorna som jag har stickat har liksom blivit lite små. Den är blockad och men samtidigt så den funkar alldeles utmärkt. Jag kommer ju nog ha den öppen för det mesta. Det kan också vara så att min kropp har ökat lite i storlek den senaste tiden för att det har varit lite mycket och det brukar vara så med mig. Då brukar jag lägga på mig lite grann och så ja, jag pendlar helt enkelt. Det är nog ganska vanligt för några av oss. Men jättenöjd med den här faktiskt. Det är inget garn som man ska ha om man är stickkänslig. Den är ganska rivig. Det är nog ingen tröja som jag kommer använda jättemycket nu under våren och sommaren. För då tror jag att den här blir liksom för varm för min smak. I och med att den är liksom så här stick och rivig så blir det liksom lite extra varmt. Då är man då lite varm och svettig så... Så är det inte så skönt, tycker jag i alla fall. Men samtidigt så är jag ganska nöjd över att ha lite tröjor som ligger och väntar på mig till vintern. Så att jag inte behöver liksom vrålsticka för att ha tröjor till vintern. Så att det är ganska bra faktiskt, tycker jag. Så den är jag klar med. Den såg ni ju nästan färdig förra gången. En annan tröja som jag inte hade lagt upp förra gången och som nu också är färdig. Det är också ett mönster från Anna Sjösvärd. Begära heter den här. Det är med sån här rositudmönster.
Nu ser jag där. Denna är stickad i solvända från nutiden. Och de hade en annan för något år sedan som jag tror heter... Ja, jag kommer inte på, men som är väldigt lik i färgen. Men den här heter i alla fall solvända. En kroppad tröja, klänningströja. Som är väldigt, väldigt skön. Jag har gjort en liten modifiering, för jag var nog inte helt rätt i stickfasthet. Jag är ganska dålig på att göra provlappar. Och speciellt i nutiden så brukar jag liksom bara köra på. Tänka att ja, det fixar sig. Men ja. Det, så att det jag har gjort är att jag har lagt till i mönster så ska det bara vara en lite mindre spets här nere. Jag vet inte om ni ser att det är liksom små... jag ska se om jag kan hålla upp den och se. I mönster så ser man att det är som små där. Så. Och den skulle vara lite mindre så jag gjorde några varv extra. Bara, och gjorde den lika stor som de andra. Tycker att den blev bra. Den här fick jag också blocka ut lite grann för att det var samma där. Tittade inte i mönstret riktigt. Tog den storleken som jag brukar sticka. Men där bröst om måttet inte var samma som ja, jag hade inte mätt helt enkelt. Och det är ju mitt eget fel. Så är det. Ett jättefint mönster. Jag är jättenöjd över denna, glad över den. Och den kommer också vara perfekt att ta fram till hösten. Och så. Men den här kommer jag nog kunna använda. Alltså nutiden är ju ganska mjukt och gosigt jämfört med avelsås kan jag säga, så tycker jag att den här är jättemjuk. Den kommer jag nog absolut använda i sommar på kalla kvällar och så. Passar utmärkt. Så det är det som har blivit färdigt sen senast. Ja. Den här bjära, den var så rolig att sticka, så den sticker jag liksom nästan monogamt på ett tag. För att den var så härlig att sticka. Jag får också lite så här cravings att sticka i nutiden. Det är liksom mitt go-to-garn. Jag tycker det är väldigt härligt att sticka i. Det blir väldigt mjukt och mysigt. Ja, men... då kör vi väl vidare på pågående projekt. Och då tänker jag bara visa de pågående projekten som är hyfsat aktiva. Vissa har ni sett, andra har ni inte sett tidigare. Men vi börjar med sjalen Inga. Den har ni sett några gånger. Den tog jag med till jobbet för att sticka på. Men sen blev liksom varven... Jag får hålla stickorna för de är... De låter lite. Och det här är sticka som inte är speciellt rolig. Hemsk sticka kan jag säga. Som jag har på. Den är helt bånglig. Men skitsam. När varven blev så långa så tyckte jag det var svårt att ha dem på jobbet. För jag kan liksom inte bara... jag ville liksom ha något som jag kan sticka färdigt varje varv. Så då har jag tagit hem den. Men den här är perfekt. Den tänker jag ta med till så här fotbolls... det får bli fotbollstickning. Jag är ju även fotbollsmamma. Så att jag kommer att gå på lite matcher här i vår. Och då tänker jag att ta med mig den här och sticka på. Så det är ett långsamt gående projekt. Men nu har jag ändå kommit en liten bit. Det här är ju av Maria Roberts. Sjalen Inga. Och jag stickade i hennes garn som är Myrans maskor. Den här heter Petroleum. Och den här heter Gemenskap tror jag. Det är från hennes påskkollektion, om det var förra året, tror jag. Ja. Petroleum har hon nog sen innan. Det är merinolin i alla fall. Så det är tunt garn, tunna stickor. Men jag har lärt mig varven, så att det är ju liksom bara att ta upp. Det är väldigt enkel stickning. Så att jag tror inte att det är något problem så. Det är liksom perfekt stickning liksom, att bara ta upp.
och sticka på lite då och då. Men den har i alla fall kommit en liten bit framåt. Som jag sa förra gången så är jag inte helt nöjd med just petroleum. Kanske inte riktigt min färg som jag kommer använda mest. Men samtidigt så har jag bestämt mig för att jag ska sticka färdigt den. Så att det kommer jag göra. Ja, det som jag också har stickat väldigt mycket på den senaste tiden är ju min Arapawa sweater av Eri Shimizu. Och den stickar jag ju i tre trådar. Det är bland annat den här, det är Geggamoja och Nytiden. Jag har en slags mohairtråd som jag inte riktigt vet vilket märke det är på. Och sen har jag, som jag inte har någon boll på här nu då, men man ser det lite grann här. Det här är tallbark av Nytiden. Så de tre trådarna ihop. Stickar den här. Det här ska bli min trädgårdströja. Är det tänkt? Jag tycker den blir jättefin. Det som gör att jag inte har stickat vidare är att jag bara har så här mycket mohair kvar. Så jag måste åka och köpa det. Jag vet vad jag köpte i alla fall. Det är en butik i Kumla. Nu kommer jag inte ihåg vad den heter. Gudruns ullbod eller någonting sånt. Tror jag att den heter. Så jag ska åka. Men de har liksom inte öppet så himla ofta. Så att det är svårt att parera in, känner jag. Men jag vill gärna bli färdig med den här. Så. Den här kommer ju vara, jag kommer nog inte sticka så mycket mer slätt, utan det kommer att vara ganska stor, ribb här nere, som är en delad mudd liksom. Så att det ska jag göra nu, och sen är det ärmarna. Men den här stickas på stora stickor, så att det går ganska fort faktiskt. Ja, så den här är jag jättenöjd med. Kanske inte så skönt med jättestor krage nu, men faktum är att det finns vissa kalla kvällar och så. Jag kommer ju vara ute i ur och skur. Jag kan säga de här dagarna som har varit nu, speciellt igår, då blåste det halvstorm och regnade. Det var verkligen inget mysigt väder, och vi är ju tvungna att vara ute. Så därför så tror jag att det ändå är ganska bra med den här. Möjligtvis att jag ska sticka någon trädgårdströja till faktiskt, eftersom att det är liksom en av de stora sakerna jag håller på med just nu. Och det är där jag liksom behöver tjocka tröjor. Så det är nog prio faktiskt. Ja. Lite te på den så att rösten håller. Då ska vi se. Jo, det här är min Visby. Nu håller jag stickorna här så att det inte ska låta så mycket. Så därför är det väldigt svårt att visa. För det är lite lätt överallt. Jag har stickat liksom... Jag har stickat själva bakstycket. Som är bakom axlarna liksom. Där har jag stickat färdigt. Sen har jag börjat att sticka den ena fram så som man skulle göra. Och tagit av dem. Och sen har jag stickat den andra fram. Detta är ett gratismönster. Så att jag kan ju förklara lite grann. Jag hoppas att det inte låter alldeles för häftigt nu. Men det som, och jag har just kommit lika långt på båda sidorna nu. Det som gör att jag fastnade lite grann, det är att... jag satt och vände på den. Så. Jag hade ju valt två stycken färger med väldigt lite kontrast, eller väldigt lite skillnad i. Den ena här uppe, det är den ljusa, som heter Wool Nature. Och sen hade jag valt den här, som heter Sand Nature. Och den här bottenfärgen heter Bark. Men jag tyckte att det blev så väldigt lite skillnad mellan de två. Och därför skulle jag ju då vilja byta dem till den här istället, som heter Chestnut. Det blev ju då väldigt lite kontrast mellan bottenfärgen
och den här. Men jag tror ändå att jag kommer att göra så. Så att jag kommer alltså byta ut de här, den här delen här som jag har stickat med sand. Men nu har jag i alla fall kommit så långt så att jag tror att jag ska sätta ihop de här delarna. Rörigt det här. Sätta ihop de här delarna och börja sticka fram och tillbaka på framstycket. Och sen ska jag nu börja sticka runt. Så långt har jag kommit på den. Den är väldigt rolig att sticka. Den är lite annorlunda i konstruktionen än vad jag är van vid. Men väldigt trevlig. Väldigt trevligt garn faktiskt. Väldigt mjukt och härligt. Och därför så ser jag fram emot att den här också ska bli färdig. Det här skulle ju också kunna tänkas bli en liksom perfekt sån här trädgårdströja nu på våren som man bara slänger över sig. Och jag kan tänka mig faktiskt att sticka en till sån här. Beroende på såklart hur den känns på. Ja, svår att visa just nu, men det to be continued om man säger så. Det är i alla fall min Visby. Oj, vad det kittlar i näsan. Visbytröja. Och det kommer då bli, troligtvis så blir det ju då de här färgerna. Så fast att den här är väldigt låg kontrast till grundfärgen. Så får det bli det. Det här är garnet har jag fått i gåva av Edna. Svarta fåret. Så det ska jag vara tydlig med att säga. Yes, min Visby. Den får ni nog se mer av nästa gång. Förhoppningsvis är den kanske till och med klar. En sak som jag har börjat på också är en... jag har sagt att jag inte ska sticka några sommartoppar. Jag tar tillbaka det för det här klassas nog som en sommartopp helt enkelt. Men för väldigt många år sedan tänkte jag säga, men för några år sedan så köpte jag det här mönstret från Melody Hoffman. Ja just det sa jag inte, men Visby är ju designad av Sara Klint i samarbete med Svarta Fåret i deras sommarkollektion som jag tror heter Summer Breeze. Så. Men i alla fall, detta är en Wild Posy Tea av Melody Hoffman. Och ni har ju sett min andra Wild Posy, jag har ju en som jag har stickat i nutiden. Och den har jag stickar jag som en t-shirt kan man säga. För den har jag liksom korta ärmar på. Och denna kommer att bli lite samma sak. Men det här är i ett tjockare bomullsgarn. Den är stickad i Svarta Fårets Stina. Som är en kammadull. Och ni ser att jag har repat en gång. För att jag missade... ökningen längst här uppe missade jag ökningen ett ökningsvarv som genererade ganska många maskor så den blev lite struttig och jag stickade bara på för vi har haft så himla mycket så jag tänkte inte riktigt så. Men den här ska bli som jag kan bara sätta på mig ovanpå mina klänningar liksom om det är lite kyligare dagar då, och där jag inte känner för att jag vill visa axlarna för att många gånger så syr ju jag mina flesta av mina klänningar är ju med så här liksom linne med bara axlar och så här på våren så är jag inte alltid så sugen på att visa bara axlar det passar mer till sommaren när man har fått lite färg och sådär så då tänkte jag att om jag stickar en sån här så kan jag sätta den ovanpå och jag tycker det här mönstret är väldigt fint. Det är också lite rosityd teknik. Så att den här har jag kommit en bit på.
en liten bit bara. Jag hade stickat typ dubbelt så mycket innan. Men de stickas också på ganska stora stickor. Så det går ganska fort. Och ganska mysigt bomullsgarn faktiskt. Det är inte så himla jobbigt att sticka i. Det tycker jag ibland bomull kan vara. Eller sån här bomull och lin och sånt kan vara lite jobbigt att få händerna och sticka i. Men så att den ser jag fram emot. Färgen är, oj, massa siffror. 38-62-05. Men den är liksom, vad kan man säga, inte vit-vit utan krämvit är den. Ja, så Wild Posy Tea heter den. Av Melody Hoffman. Be Mandarin. Mm. Det är de projekten som jag stickar på och som jag stickat mest aktivt på. Just nu så stickar jag mest på min Visby och Wild Posy Tea. Det är liksom de som jag är mest aktiva just nu. Och sen under matcher och sådär så stickar jag på min sjal. Yes! Planer har jag ju såklart jättemånga. Just nu så får vi väl se vad som blir av dem. Men en plan som jag faktiskt har köpt massa garn till och gett bort. Det är att jag ska sticka en gryten till min man i den här. Det är lite loopy. Och jag tror att den heter Pine, den här färgen. Den heter 1407. Liksom en skogsgrön är den. Jag har gjort en provlapp och som blev alldeles perfekt i stickstorlek och allting. Jag fick gå ner i stickstorlek för att få rätt. Ja. Vad heter det? Ja, ni vet vad jag menar. Jag tappar ordet. Så är det. Men jag fick i alla fall gå ner i stickstorlek mot vad mönstret sa. Till 3,75 tror jag gått ner till istället för 4. Så att den här ska jag väl lägga upp. Det är lite med skräckblandad förtjusning. Jag har sett många som har stickat gryten och som har stånkat och suckat innan den blev färdig. Jag hoppas att jag inte ska stånka och sucka. Jag vill verkligen ge min man det här. Han är väldigt stickvärdig och älskar alla mina tröjor och använder nästan sönder dem. Jag har redan lagat en av hans tröjor för att han har använt den så mycket så att den liksom har nötts slut. Liksom. Så jag vill verkligen ge min man den här tröjan. Jag provade att göra en provlapp också för jag hade tänkt att sticka gryten till honom i en tråd träda nutiden. Och en tråd einband från Istex. Men när jag gjorde provlapp på det så blev den så himla stor. Så stickfasthet heter det. Nu kommer jag på ordet. Nu ser ni. Det är lite vimsigt i huvudet. Men precis. Jag fick lite för stor stickfasthet. Det, liksom, det gick inte ihop. Och för att jag ska slippa gå ner så mycket i stickor så tänker jag att då gör vi den här istället. Han blir nöjd och glad för den. Och sen tror jag faktiskt att den andra ska bli en versal till. För jag har stickat en versal av Albiona McLaughlin innan till honom. Som han använder jättemycket. Och så det tror jag faktiskt att jag ska göra i den kombinationen. Ja. Så det är väl liksom nästa uppläggning tror jag. Jag vill nog bli av med någonting på stickorna först innan jag lägger upp den. Han vill dessutom inte ha den här tumdelen på gryten. Så att jag kommer inte behöva, så jag behöver inte sticka den extra biten utan det blir lite kortare. Ja, det var så långt. Jag har bara rusat igenom och jag ber om ursäkt för det. För att
Jag är lite uppe i varv. Jag är också ganska trött och sliten. Och det har sina förklaringar. Det är nämligen så här att vi har här i fredags, idag är det måndag, i fredags så började våra första två tackor att lamma. Och vi är inte vana vid det här. Vi har aldrig haft lamm innan eller får innan. Så att det här är väldigt nytt för oss att få lamm. Den första tackan som lammat trodde vi inte alls skulle vara den som var först ut, för hon visade inga tecken. Och sen helt plötsligt så börjar hon lamma, och det går ganska fort, och det är två små lamm, två baggar. Den som jag tänkte att nu är det på gång, hon kom lite senare på kvällen i fredags och fick två fina tackor. Och sen var det lite stilt där i lördags, men vi hade också lite sådär oro för de här två baggarna, för de var väldigt små. Och jag var lite orolig att de inte skulle klara sig för att de var så små. Så där höll vi på att försöka mata lite, och vi handpumpade ut lite mjölk och sådär så att de skulle få. Det verkar som att de faktiskt är på banan nu. Jag hade hjälp av de som jag har köpt fåren av. De är fantastiska. Hon kom ut och hjälpte mig faktiskt lite igår och tittade på honom och sådär. Och vi gav honom lite extra näring. Så att det verkar som att de har repat sig fint och att de är på gång och att det funkar bra. Men sen igår kväll så började min tredje tacka att lamma, och det tog en evinnerlig tid, och det kom fosterblås, och sen höll hon på, tror jag, i nästan 3 timmar innan det väl liksom satte igång på riktigt. Och är man inte van, och vet man liksom inte hela förloppet. Alltså vi har tittat på massvis med lamningsfilmer och vi har läst massvis med böcker och på nätet och så. Och där beskriver man ju liksom det normala tillståndet. Så här går det till på ett ungefär så. Men det är sällan som man läser om hur det kan vara så. Så det är ju jättemycket att lära sig och förstå hur det ska funka och allting. Och det har tagit hela helgen här för oss att liksom komma in i det här och så. Det är spännande, det är jättespännande och roligt. Men jag känner mig faktiskt ganska trött. Och då har jag två tackor till som ska lamma. Och jag förstår inte alla de som har hur mycket som helst. Men å andra sidan, skillnaden tror jag är att våra tackor, det är 5 stycken, de är väldigt nära oss och vi är mycket hos dem, och de har liksom blivit ganska präglade av oss. När man har få djur så blir det annorlunda. Har man en hel stor besättning, då håller man inte på så här som vi gör. Det är jag helt övertygad om, för det skulle ta knäcken på vilken bonde som helst. Och därmed inte sagt att man inte har en god djurvälfärd för det, utan att låta tackorna faktiskt få jobba själva är det bästa. Och det här är ju någonting som vi måste bara lära oss helt enkelt, att så här ser det ut. Men igår fick vi då två ytterligare, en tacka och en bagge. Så nu har vi 6 lamm och vi väntar på 2 tackor till som ska lamma. Så får vi se när det kommer. Om det kommer idag eller om de väntar på sig. Men det kommer nog inom de närmsta dagarna i alla fall, så är det färdigt. Ja. Om vi då pratar lite om det där, så är det ju så att jag håller på lite grann i bakgrunden att starta upp ett litet företag. Väldigt litet än så länge, men det ska liksom grunda sig i de djur vi har på gården. Odlingarna och lite sådär. Också vårt intresse för byggnadsvård och handarbete. Och det gör att jag har jobbat ganska mycket med hemsida har jag gjort nu. Jag går en kurs
som snart är slut, som handlar lite om det här med att bygga företag av sin hobbygård och hur man kan göra för att liksom få den att gå runt. Samtidigt som jag också jobbar, alltså jag jobbar ju 80% på universitetet här i Örebro. Och så det är ju liksom min huvudsyssla. Så. Det andra gör jag ju egentligen mest på min fritid. Och att jag har gått ner 20% i tid. Och det har jag gjort fram till oktober. Sen får vi se hur det ser ut. Så det här är ju inte mitt liksom huvudsakliga arbete, utan det här gör jag ju på min fritid. Och det gör ju att alltså tiden, man har 24 timmar om dygnet och jag brinner så mycket för det här och lägger gärna min fritid på det här. Och det gör ju också att stickningen ibland hamnar vi lite vid sidan av och så. Men samtidigt så är stickningen, det är ju liksom min avkoppling. Det är där jag landar, det är där jag liksom får återhämtning. Så stickningen är väldigt värdefull. Så stickar gör jag varje dag någonting. Och jag känner, de dagarna det händer då jag inte har stickat, då mår jag inte så där särskilt bra när jag går och lägger mig faktiskt. För då känner jag att jag har liksom inte fått landa och jag har inte fått liksom rensa huvudet. Och därför händer inte det så jätteofta att jag inte stickar på en dag. Ja, och det är det som också, som jag pratade om förra gången, som vi försöker då ta fram lite örhänge. Min man är ju ganska duktig på just silverslöjd och silversmide. Han har gått lite kurser och så och har jobbat lite grann med det. Så det är ju liksom han som grejar mest med det då, och jag som grejar med ullen. Men som jag visade förra gången så har vi börjat ta fram ett örhänge. Ska jag försöka visa. Så här ser det ut. Som vi kommer att sälja framöver här. På grund av att lammen har satt igång nu så är vi inte riktigt där. Det liksom har kommit av sig lite grann. Vi fick dessutom vänta ganska länge på att få hem de här silverörhängena. Det här är helt i silver, själva hänget, och även den här lilla stången är i silver. Och sen kommer vi ju då att göra såna ullbollar utav våra tackors olika färger. Så vi kommer inte färga någon ull, utan det här, vi vill att det ska vara så naturligt som möjligt, så naturtroget som möjligt. Att det ska liksom spegla de variationerna det finns i Värmlandsfåret. För Värmland kan ha så väldigt många olika nyanser. Vi har ju liksom bara det här. Nu ska jag visa ett par till som är en annan variant som vi har tänkt att ta fram. Det är de här. Så där ser de ut. Som är liksom en krok så här. Och sen en liten kula där i botten. De här är från samma tacka. Så ni ser bara igen, bara liksom variationen på en tacka är ganska stor. Och det är lite det vi vill ta fram och vi vill visa. Så det här är de två paren som vi har liksom tagit fram hittills. Och det är de här varianterna som vi kommer att... Ursäkta, det var någon som ringde. Jag får ringa upp sen. Så att det är de här varianterna vi kommer att jobba med. Allting kommer att finnas på, jag kommer att visa på Instagram när det är klart. Det kommer att finnas på min hemsida att beställa sen. Så att vi är på gång. Men det kom lite lamm emellan och lite vårbruk. Det var så att vi hade tänkt att göra det här under mars månad när inte allting var igång så mycket som det är nu då. Men det tog ett tag för oss att få de här silverhängena.
För jag vet inte om de hade missat vår beställning eller hur det var. Men så därför så har det stannat upp lite grann. Men det är liksom en tanke att vi ska ta fram lite örhänge. Också i framtiden ta fram lite stickmarkörer. Men det kommer när det kommer, och då vet ni att det är på gång. Och håll koll på Instagram, så kommer ni att se när det liksom finns för försäljning om man är intresserad. Nu tror jag inte fram. Vi har gjort några utav de ljusa tackorna också. Jag tar fram det, vänta lite. Här har vi tagit fram liksom från de ljusa tackorna. Och där ser man, där också fin variation mellan det liksom vita ullen och med insprängt av lite grått. Och här blir de väldigt olika. Just de här var väldigt ljusa. Men vissa som vi gör blir väldigt gråa. Så att, ja, det har vi liksom börjat med. Oj, förlåt. Kittlas det igen. Men det är ju lite just nu. Just nu så är det mitt i lamning, mitt i vårbruk. Och som sagt, vi gör ju det här på vår fritid, om man säger. Så att därför så tar det lite tid. Men det är på gång, och det är väldigt spännande och det är väldigt roligt att greja med. Så inom en hyfsat snar framtid så kommer det att komma ut till försäljning i alla fall. Yes, det var lite om det. I övrigt så är det ju liksom, det är full gång i odlingarna. Jag håller på och så och skolar om, och jag förbereder bäddarna och vi gräver och vi lägger på material. Så att, om man tittar på Instagram så brukar jag lägga upp i händelser vad jag pysslar med. Så är man intresserad av det så kan man kolla där. Japp. En annan sak som jag vill flagga för, det är ju att om nästan lite mindre än 2 veckor är det, va? Så är det hemstickat i Vadköping den 27 april. Mellan 11 och 16 så kommer vi vara en hel drös med stickare som samlas i Vadköping här i Örebro. Och det är super super härligt. Vi hade super härligt väder förra våren, och vi hoppas på repris i år. Det är ju Marie och Anneli från Hemstickat podcast som håller i det. Och som roddar i det tillsammans med Vadköping då. Där kommer finnas lite försäljning av garn och ull och allt möjligt sånt. Och där kommer att vara lite, jag tror det var ett föredrag också, om jag minns rätt. Man kan gå in och kolla in Power of Wool eller Fiberdrama, så har de lagt upp lite information om Hemstickat i Vadköping. Så jag hoppas verkligen att vi ses där, för alla er som är intresserade av att komma dit. Jättespännande. Jag kommer att vara där. Yes. Sen var det så här att i februari någon gång så hade jag lagt ut en liten frågelåda på Instagram. Det var första gången för mig. Jag är inte van vid det. Och det var inte så där jättemånga frågor jag fick. Så att det verkar som att man vet det man vill veta, helt enkelt. Men jag fick 2 frågor. Och den ena är frågan handlar om vad som jag tycker är roligast med just fåren. Och för mig är det roligaste med fåren, det är ju liksom den här närheten till ett djur som vi har använt i så många år till liksom flera saker. Just både när det gäller ullen och maten. För de har ju liksom, ett får kan du använda hela fåret. Och det är det jag tycker är det mest roliga med just att ha får. Det är ju att jag kan använda det till att skapa mina kläder. Skapa möjlighet för värmande underlag i med skinn och så.
Jag kan få mat från fåren. Och för mig är det ett stort värde att kunna ta tillvara hela djuret. Sen är det ju också helt fantastiskt. Det är ju ett djur som också vårdar vår natur och som vårdar våra marker. Som vi behöver. De behöver beta. Och det är ju för att vi ska få den mångfald vi har i vår natur. Med alla de olika växter och sånt som växer gentemot att de betar av. Så att det är väl liksom det som gör att jag tycker att det är roligt med just får. Jag har ju ett stort intresse i ull. Jag tycker att det är ett fantastiskt material. Jag har jättemycket mer att lära mig när det gäller det här med ull. För mig, just nu så har det ju mest varit att sticka med och att börja spinna i. Men det har så mycket mer kunskap. Jag har så mycket mer kunskap att lära mig om just ull. Och för mig är det också väldigt, jag ska säga, jag tycker om att lära mig många nya saker. Och därför så är det väldigt spännande att komma så nära ullen. Att jag får liksom hela dess cykel på något sätt. Så roligast med fåren, att det roligaste är väl liksom samspelet mellan oss och fåren och att vara nära dem. Det är ju helt fantastiskt. Har man aldrig varit nära ett får och sett dem och dess lugn, så är det ju helt magiskt faktiskt. Jag kan ju sitta där hos dem och bara känna sån avkoppling för att de är så lugna. Ja. Sen fick jag en fråga om min absoluta drömstickning. Och nu har jag inte den här heller, så den ska jag också gå och hämta. Jag fyllde år i mars, så att för någon vecka sedan så fyllde jag år. Och eftersom att jag håller på att önska mig, eller jag önskar mig en spinnrock helt enkelt. Och har gjort det i julklapp och födelsedagspresent, eftersom att de är ganska dyra. Ja, jag har liksom fått vänta lite grann och inte springa iväg och köpa det just nu. För det är det någonting som är som jag kan liksom förklara redan här och nu, är ju att skaffa 5 tackor är ingen vinst på något sätt. Det är bara en kostnad. Om man vill ha djur och man tror att det ska liksom gå med vinst eller liksom plus minus noll, då måste man ha betydligt fler. Som det är nu så är liksom våra 5 tackor är liksom det är en kostnad, rent krasst. Och det är liksom bara erkänna att så är det. Men det är en vinst för oss i andra världen, och det måste man också se. Och ska vi få det och gå med plus minus noll, så behöver vi ha fler helt enkelt. Och så ser det inte riktigt ut just nu. Men vi får se. Snart har vi ju fler förstås, men vi kommer inte kunna ha kvar dem allihopa. Ja, och när jag fyllde år så fick jag det här fina kortet av min dotter. Som hon hade gjort. Jag blev jätteglad. Och sen fick jag också en bok. Det enda jag hade önskat mig, det var denna. Och den fick jag mina döttrar. Och svaret då på liksom min absoluta drömstickning just nu, måste jag ju säga. För det är ju jättesvårt att säga vad ens drömstickning är. Det kan ju variera. Så gör man kanske den stickningen och så, liksom, då är det ju något annat som är en dröm. För en dröm kan ju vara, jag drömmer absolut om att sticka en Fair Isle-tröja till exempel. Sen är jag inte säker på att jag kommer använda den så mycket. Så då är frågan om den drömmen är superviktig, eller liksom, är det verkligen en dröm då? Eller jag vet inte. Jag tycker mest att det hade varit väldigt spännande att just sätta ihop färgkombinationerna som en Fair Isle tröja liksom uppbyggd på det sättet liksom. Så ja, det är en typ av drömtröja. En annan typ av drömtröja eller drömstickning som jag har, det är ju liksom att få sticka med kablar eller liksom flätstickning. Och är det någon som är helt gudomlig på det, så är det ju Sari Nordlund.
Och jag fick hennes bok i födelsedagspresent av mina döttrar. Den här heter Softly, Timeless Knits. I denna så finns det faktiskt en sak som jag väldigt gärna skulle vilja sticka. Och nu, utan att jag ska visa för mycket, så är det den här. En kofta som heter Nailo. Och som har väldigt mycket olika strukturer. Här har vi bra, för jag bara visa ingenting. Jag tycker den är jättefin. Så om jag nu ska svara på frågan, så är det nog så att just nu så är min drömstickning att sticka någonting med flätor. Och gärna en kofta. Så att det kommer nog bli det från den. Och jag vill bara tacka alla er som faktiskt skrev, alla er två som skrev. Jag blir jätteglad, och även om man ställer en fråga någon annan gång utan att jag ställt liksom, eller lagt in en frågelåda, så är jag ju jätteglad för frågorna jag får. Och jag försöker svara på alla frågor jag får. Sen har jag sett att jag ibland har missat, och det är absolut inte min mening på något sätt, utan jag vill svara på de frågorna jag får utav er. Jag tycker det är roligt. Jag menar, ställer man själv en fråga till någon, så är det klart att man vill ha svar. Sen är det inte alltid man hinner, och jag menar, jag har full förståelse för att man inte hinner. Jag hinner verkligen inte allt och alla. Så alla som har skrivit till mig på YouTube till exempel, jag försöker ge ett hjärta, men jag kanske inte svarar på alla kommentarer helt enkelt. Men har du ställt en direkt fråga, så försöker jag svara på den. Och har jag inte gjort det, så prova och ställ frågan igen, fast på Instagram, för där är det nog lättast för mig att svara. Och det leder ju oss fram till nästa punkt, och det är ju min lilla utlottning. Jag fick ju faktiskt lite sponsrat garn ifrån Edna, och då är det Järbo som sponsrade 4 superhärligt våriga härvor av svensk ull till mig, för att kunna låta ut till er. Och det här är ju fantastiskt roligt. Jag är ju, oj, nu skakar ni. Jätteglad för det här. Jag älskar ju ull av alla dess slag. Jag tycker väldigt mycket om svensk ull. Jag värnar om våra svenska ullföretag. Och jag försöker att köpa så mycket som jag kan från dem. Och jag tycker det är viktigt att vi gör det. Att vi tar hand om det som vi faktiskt har här i Sverige. Som vi själva kan producera. Så att vi slipper att importera allting. Så det ligger mig väldigt varmt om hjärtat. Och det är också en av anledningarna till att jag har den här lilla gården som jag har, och driver fram både odlar och djur och allting. Det är ju liksom hela grundplåten. Det är ju för att jag värnar om det vi kan producera här i Sverige. Slippa importera så mycket som möjligt. Det är det viktigaste för mig. Alla har vi olika, men det är mitt mål. De här 4 i alla fall har en vinnare dragits och fått. De har inte fått, men vi har dragit en vinnare. Och det här namnet på den här vinnaren, det är inget vanligt namn. Jag tror att det är en sån här YouTube-genererat namn. Så att jag kommer lägga dig här. Och också din kommentar. Du hade skrivit att du nyligen har upptäckt Avelsås och deras jämtlandsgarn. Och att du vill sticka lite mer utav det. Och jag förstår verkligen dig. Jag har ju själv, det här är min första från Avelsås. Och jag kan lätt tänka mig att sticka mer från Avelsås. Helt magiska färger, måste jag säga. Så jag har full förståelse för att du vill sticka mer från Avelsås. Men jag vill gratulera dig så mycket till de här. Och jag hoppas att du kommer sticka något fint utav de här. Grattis! Yes!
Det var det som jag hade att bjuda på idag. Jag hoppas att jag inte har rusat igenom det alldeles för fort. Det har ändå tagit en strax över 50 minuter, så att jag har väl fyllt det med lite annat också. Nu ska jag försöka att snabbredigera det här så att det kan komma ut idag, hoppas jag. Och sen i slutet här så tänkte jag att jag lägger lite filmer och bilder på våra små nytillkomna lamm. Jag hoppas att ni får en fin vår. Jag hoppas att vi syns i Vadköping den 27 april. Om vi inte gör det så hoppas jag att vi ses här om några veckor igen. Ha en riktigt fin vår. Njut av vädret. Njut av allt som spirar just nu. Och så önskar jag mycket sticktid. Ha det gott. Hejdå!